Fråga nummer 8 lyder: i vilken stad bildades 1397 en union mellan Sverige, Norge och Danmark? Var det Roskilde? Var det Bergen? Kalmar? Eller Stralsund? Union mellan Sverige, Norge och Danmark. Ja, inte Bergen. Alltså Stralsund. Nej, vad skulle de ha med sakerna att göra? Fast ju för sig, han var ju där då. Men jag inte kan. Frågan är om jag ska... Det är Roskilde. Ja, det är Roskilde. Jag säger ja. Utan livlinan? Ja. Tre stycken har du. Jag tror att det är Roskilde. Jag är nästan säker på det. Har du tänkt klart? Ja. Och då säger stjärnorna vadå? Det tyvärr är Kalmarunionen. Kalmarunionen. Var det inte en fred i Roskilde? Freden i Roskilde 1658. Och då åker jag ut på den. Du skulle sagt Kalmar, Ullis. Jag skulle sagt Kalmar. Åh, nej, och nej, och nej, och nej. Jag är så ledsen att du kommer lämna den där heta stolen, men det är så det kommer bli nu. Ja, det kommer ju bli så. Vad dum jag är. Nej, det är du inte. Men det gick lite för snabbt. Åh, det gick för snabbt. Men 10 000 får du i alla fall. Ja, det får jag i alla fall. Ja. Ja, bra. Grattis till dem och tack för att du kom. Tack.